allesammans. Ja, jag vet inte om vi ska börja med att säga god morgon eller god förmiddag eller jag är inne på tredje dygnet som jag inte kunnat sova. Så jag vet inte vad man ska kalla förmiddagen 92. Jag hade tänkt att vi skulle ta en promenad och spela in lite. Men efter diverse aktiviteter igår så är jag kanske inte riktigt fit for fight för det. Video ifrån det jag kallar mitt kontor hemma. Jag tänkte jag fortsätter på temat som jag påbörjat, diabetes. Och jag vet att till exempel är inte så som det utspeglar sig att ha just denna diagnos. Sen vet jag också att de som inte har någon i närheten eller liksom inte är insatta i vad själva sjukdomsbilden egentligen är har svårt att förstå. Att det hjälper inte bara att reglera allting med kost och ta sina mediciner, utan det är så mycket mer som spelar in. Stress och ångest är väldigt negativt för sjukdomen. Både stress och ångest ger ett adrenalinpåslag. Och adrenalin gör så att blodsockret höjs väldigt mycket och svår att reglera. Sen är ju depression också en utav sakerna som är negativt för blodsockret, som gör att du kan bli väldigt låg, men du kan också bli väldigt hög. Det kan du bli utav stress och ångest också. Du kan bli låg. För det är olika beroende på hur individen i sig. Miljö och ens dagliga liv är väldigt involverat i hur man kan styra sin sjukdomsbild. Sen finns det vissa fall där man inte vet varför saker och ting blir som det blir, oavsett vad man gör och inte gör. Där jag har hamnat, att vi har provat oss fram på många olika vis, men kommit fram till att jag får aldrig samma resultat. När man provar samma sak 2-3 gånger så ger det olika resultat hela tiden. Och därav har de tagit nu, noterat nu då att saker och ting är ju inte som det riktigt ska, utan det går inte att påverka på något vis, utan man får ta det allt som det är just nu. Då försöker jag att göra det så positivt som möjligt, även om det är väldigt svårt. Jag bokstavligen nonchalerar inte mitt mående eller vad jag ska göra åt saken, utan utåtriktat så kan det vara så att jag försöker bara vara någon som inte har några besvär, eller vad man ska kalla det. Jag vill vara glad, positiv och framåt. Försöka sprida glädje till andra, hjälpa andra. Oavsett hur jag själv mår eller har det, så vill jag ju bara finnas där för andra när man vet själv hur svårt saker och ting är. Så uttryckningsmässigt har jag alla märkt på många att jag uttrycker att jag inte tar hand om mig själv. Vilket jag försöker så gott jag går. Men när saker och ting är en längre tid, så orkar man till slut inte bry sig om vissa saker längre. Då försöker jag bara fokusera på saker som gör att jag mår psykiskt och fysiskt bättre. Lägga så mycket annat åt sidan. Det värsta jag vet just som det är nu är att vara tvungen att vara stillasittande och inte ha något att göra. Utan jag vill gärna sätta huvudet i arbete hela tiden. För att stimulera hur verkligheten egentligen är. Absolut inget fel med att vara i verkligheten, men det är den jag vill bort ifrån. Sen vet jag att det finns en hel del som lever med det. Det är väldigt jobbigt. Vissa kan dölja det och vissa vill inte dölja det eller klarar inte av att dölja det. Och jag tycker inte det är något fel med att visa egentligen hur situationen är. Men sen kan jag också förstå att man kan inte leva i allt är jobbigt hela tiden, för det, alltså ett liv är ju jobbigt beroende på hur man ser det. Jag har aldrig sett på att mitt liv egentligen är jobbigt.
Det är bara när jag börjar komma in i verkligheten, eller man ska kalla det. När jag börjar se vad papperna som läkaren skriver. När jag måste börja ta beslut och inte bara kan rulla på och göra allting som jag brukar göra. När man måste börja tänka mer ordentligt. Tänker gör man ju hela tiden, men när man måste börja välja, och det vill man inte. Jag vill inte välja mellan olika saker. Jag vill bara liksom kunna göra det. Och eftersom jag är väldigt fysisk aktiv, så är det det som stör mig mest, att inte kunna vara det längre. Jag hoppas att jag kommer kunna vara det senare, men att ta mig dit igen. Allting går så fort. Det går från ena dagen till nästa. Nu vet jag att det har gått några veckor, men det känns liksom som att igår var jag i fysisk kondition och var väldigt aktiv. Och idag så kan jag knappt ta mig ur sängen. Att tänka, det måste vi alla göra. Men man vill gärna inte göra det. Man vill gärna komma bort ifrån det. Många gånger så har jag fått höra uttrycket att en bil, den går inte utan bensin. Utan bensin så stannar den. Och det är samma sak med oss människor och även djur. Utan energi så kan vi inte ta oss framåt längre. Men då kan jag vända på det lite och säga att dagens utveckling så finns det ju både vindkraft och solenergi. Så solen ger ju bra energi. Så den energin som jag får dagligen just nu, det kan vi säga att det är solenergi. Därför är man lite extra trög på morgonen, och framåt eftermiddag kvällningen så har man ju laddat batterierna när man åkt ute. Det är så jag ser på det nu i alla fall, när solen kommer. Det är därför jag kan vara så mycket mer aktiv på sommaren än vad jag är på vinterhalvåret. Och nu när det som låter, så är det bara min kaffemaskin som gör rent sig själv. Att ha aktiviteter hemma är både bra och dåligt. Det som är bra, det är att jag kan sysselsätta mig oavsett hur jag mår. Jag behöver inte ta mig liksom någonstans för att sysselsätta mig. Det negativa är att jag kan vara sysselsätta mig dygnet runt. Jag har fixat och har saker som jag kan pyssla med dygnet runt. Olika saker tycker jag är rätt rogivande. Diabetesen kan påverka väldigt mycket. Som sagt, det är inte bara en sjukdom. Det är inte liksom en diagnos. Det är ett liv. Jag fick min diabetes när jag var 4 år. Varav att min far har haft diabetes sedan han var 2 år. Vilket då är att jag är uppväxt med rutinerna hela tiden. Så jag har aldrig tänkt på det här med, som många då uttrycker sig, att tonårsliv och även nu när man har blivit lite så kallat äldre. Så att få diagnosen när man är liten tror jag är lättare än att få den när man är äldre. Det är lättare att acceptera allting, för du har levt med det hela tiden. Men att få det som tonåring, vad jag har uppfattat i alla fall på de olika diabetesläger och annat som man har varit på och träffat andra i ens egen ålder. De har berättat att de upplever det mycket svårare som tonåring när de har fått leva med att inte vara, att de har kunnat leva utan att vara schemalagda. För diabetes är, man kan både vara alltså ha en diabetes som är schemalagd och en diabetes som funkar och vara lite spontan. Men det bästa är ju att hålla medicinerna inom radion på de tider som ska vara, alltså morgon, lunch, middag, kväll. För det är medicinerna som man måste ta. Så måste man inte alltid äta någonting till medicinerna, men insulinet behöver ju någon form av kolhydrat. Sen behöver det inte vara fast eller flytande. Alltså, det är någon form av kolhydrat som insulinet behöver lite lätt utav för att verka. Och lite utav liksom, när jag tar mina mediciner så tar jag lite form av kolhydrat. Antingen i dryck eller, ja, eller mestadels i dryck. För det är vad jag har lättast för. På grund av bieffekter, eller man säger biverkningar som diabetesen har gett mig med tiden. Jag hade hoppats på att kunna vara lite mer positiv, men det sista brevet läkaren skrev till mig är väldigt svårsmält för mig. Det är när man får veta sanningen som man måste komma tillbaka till verkligheten. Jag känner mig som 2 personer. En person man vill vara och den personen som man är.
allting, oftast så ställs det en massa frågor i huvudet som man försöker hitta svar på. Så vill jag bara sätta frågorna som är i huvudet på andra ämnen än vad det är. Frågorna som snurrar i huvudet hela tiden kretsar ju om vad händer härnäst? Hur ser morgondagen ut? Vad kommer hända? Kommer jag vakna? Kommer jag ta mig på sängen? Om jag somnar under natten, vad händer när jag sover? Det är en av grejerna som gör så att det kan vara svårt att sova. Det är att huvudet spökar hela tiden. Jag är inte rädd för att somna på natten eller på kvällen. Men när huvudet snurrar med en massa frågor hela tiden så blir det svårt att komma till ro. Jag har försökt på många olika sätt, men det är väldigt svårt. Sen vet jag att det tar väldigt, väldigt mycket på kroppen för övrigt att inte kunna få sova. Men det brukar komma en tid att till slut så orkar inte det längre och då kan jag... Det är då man somnar och däckar och kanske sover i ett helt dygn eller någonting och sen har kroppen återhämtat sig igen. Och när man har kommit in i en sån rytm att man vet om det, så då känner jag bara att då, men så länge jag får hjälp runt om så kör vi på. Det låter kanske dumt att uttrycka sig på det viset, för det är inte så hårt som det låter. Självklart så har jag ju en gräns att jag stoppar och säger nej till mig själv. Men jag vill alltid försöka, jag vill liksom ta mig över gränsen, hindret. Jag liksom säger det stopp, så ska jag liksom inte, då backar jag inte och säger att nej, det där får någon annan göra. Så funkar inte jag, utan tar det stopp så får man lite adrenalinkick och energi som säger att nej, fan heller, det där klarar vi. Vi klarar av det. Och så kör man på. Och sen så lyckas man. Och det är den lyckan som gör att man får ännu mer energi och känner att yes, jag klarar det. Och en sån liten sak kan ju göra hela ens dag. Man vaknar på morgonen och mår skitpiss. Lyckas man med saker under dagen så känner man sig jätteglad och inspirationsfull. Sen kan det komma dippa på kvällen också när man kommer tillbaka till verkligheten. Kroppen säger att det där du gjorde, det kan ha varit lite för mycket för dig idag. Men sen måste man ju tänja på gränserna för att kunna orka mer. Så även om det tar emot så gör man ju lite extra. För att varje gång man gör lite extra så tänjer man ju på gränsen. Det är nog utmaningarna i livet som gör att jag fortsätter hela tiden. Jag hittar ju nya utmaningar. Det ger en väldigt mycket energi. Så jag har en hel del utmaningar jag ska göra idag. Så får vi se sen hur kvällen lider. Men just nu så ska jag alla försöka få i mig lite förmiddagsfika, frukost, tillsammans med mina underbara mediciner. Så hörs vi och ses vi en annan dag. Denna videon som jag gjort nu och den videoblogg som jag har skapat är främst för att alla ska få en större inblick i en diabetikers liv. Att det är inte en dans på rosor att bara sköta allting med mediciner och kost. För det är absolut inte, utan allting är mycket, mycket mer, som, hur ska man uttrycka sig? Allting är mycket mer, inte komplicerat, utan verkligheten är en annan mot vad det skrivs om. Jag skulle kunna sitta och göra en videoblogg om hur glamoröst allting är. Att allting är superfantastiskt. Det kan jag göra en annan dag, men då måste jag själv bli lite piggare och bättre och positivare till mig själv. Få lite mer energi på rätt vis. På återseende. Och ni får gärna följa mig på min YouTube-kanal. Eller min blogg. Har även en Facebook-sida som heter Team L. Dahlqvist. Lite dåliga uppdateringar på den just nu för att den är ju mest inriktad på mitt hästliv och hästarna som jag har. Som är lite stillastående just nu. Men när kroppen orkar igen så ska vi satsa igen. Så ja, jag hoppas vi ses och hörs. Hejdå!